Tackar! Så, smart stad. Jag tror att alla som sitter här har en definition på smart stad. Det är lite grann så vi upplever också när vi kommer och möter våra kunder. Jag tänker prata lite grann om Ska se om vi får nästa bild här så hur vi med hjälp av ny teknologi eller modern teknologi kan faktiskt göra så att vi kommer närmare. Ibland så tror man att man kommer lite längre ifrån varandra eftersom vi har så modern teknologi. Men jag tror att för att lyckas med den här utvecklingen, i den här utvecklingen och den transformation som många industrier och städer står inför idag så behöver vi hitta förmågan att jobba mycket, mycket närmare varandra på olika sätt. Med olika inspirationskällor, olika erfarenheter och dela på erfarenheter för att kunna lösa och adressera de problem vi står inför. Och Det är ganska många samhällsutmaningar som behöver var och en hanteras, inte minst inom skola, vård och omsorg. Jag tror att vi har lyckats vända trenden lite grann när det gäller skola. Vi lyckas numera minska gapet mellan behöriga lärare och växande elevkullar. Jag tror att det kommer ta 40 år i den utveckling som, som vi har idag om vi ska lyckas. Och det har vi kanske inte tid med, åtminstone inte vi som sitter här. Vi vill att våra barn ska få så bra undervisning som möjligt under bästa förutsättningar. Och 40 år är lång tid med tanke på vad vi står idag. Inom vård och omsorg så ser vi samma sak. En utmaning. Vi blir friskare, det ser man på den här bilden om ni tittar lite närmare. De verkar ha väldigt trevligt i alla fall. Men de utmaningar som vi står inför i det här sammanhanget handlar om att vi blir också betydligt fler som blir äldre. Om 20 år räknar man att 80 procent är ökning av antalet personer över 80 år. Så det kommer naturligtvis bli en helt annan belastning på vård och omsorgssektorn så som vi möter den idag. Så det krävs radikala förändringar. Och när det gäller infrastruktur i samhället så ser vi enorma förändringar, inte minst inom energisektorn eller infrastrukturområdet. Inte minst för att följa med en snabb teknikutveckling eller omställning till Automation och eh, den om förarlösa bilar som vi, och bussar som vi kommer, kommer stå inför om ett, ett litet kort tag. Så det är klart att det, det påbelastar liksom vårt sätt att vara och närvara i staden på olika sätt. Och vi jobbar efter filosofin att vi stärker genom att jobba med medarbetare och medborgare utifrån de perspektiven och väva in dem tidigt i diskussionerna så hoppas vi också kunna se möjlighet att förändra verksamheten med tiden och göra en transformation på många olika sätt. Den här bilden tycker jag symboliserar väldigt många olika eh, utmaningar i sig. Jag tror att Tittar man bara på en industri, om man tittar på Sandvik till exempel som, som gör en viss typ av produktkatalog, man kan styra ganska mycket själv hur man vill påverka sin egen verksamhet. I det här perspektivet, i en stad, i ett samhälle, så finns det väldigt många intressenter och väldigt många aktörer som på olika sätt ser att data i en eller annan form, information i en eller annan form, kommer utveckla den verksamhet de befinner sig i. Problemet för en stad, en, ett samhälle, en region, det handlar om att få tillgång till den här informationen. Och det är inte lite information som genereras. Så hur ska vi ta hand om information som skapas? Och hur ska vi jobba med de intressenterna utifrån ett nytt perspektiv? Och jag tror att i det här sammanhanget så bör man prata om ekosystem. Man måste bygga partnerskap med dem man litar på, man måste bygga nära samarbete med dem man tror på kan förändra eller bidra till förändring i verksamheterna. Och det här partnerskapet, den kommer vila på ett ömsesidigt utbyte av information, men där alla parter, inklusive staden eller kommunen, inte kan betrakta sig som varken leverantör eller uppdragsgivare, utan man behöver bygga partnerskap. Och här har vi en ganska stor utmaning att gå från en beställarroll in i någon form av partner driven organisation som tillsammans ska jobba på lika villkor. I den här bilden så ser vi också att två typer av faktorer som ändras. Det ena handlar om tjänsten i sig. Vi ser mer och mer av de här tjänsterna som, eller erbjudandena som finns i samhället offereras eller erbjuds som tjänster. Det andra är förmågan att kunna interagera längre och längre ut utan att egentligen eh, eller längre och längre ut i de här olika noderna. Så, att, så kan, vi, kan vi jobba med den typen av tes i bakgrunden så har vi kommit långt. Jag tror också en annan aspekt av det. Det handlar om att dra nytta av det. Ska, vi ha pratat om innovation och innovationskraft, men om man vill lyckas så tror jag att man behöver förstå både den globala utvecklingen som sker den industriella utvecklingen som sker på en global marknad. Det finns globala marknadsplatser där innovatörer och utvecklare gör produkter och erbjudande tjänster för att verka på en ganska stor arena. Men utan en lokal förankring i nära förtroende eller förhållande med en lokal partner eller lokala ekosystem så kommer vi aldrig nå innovation. Innovation handlar om att sätta produkter, bra produkter, utvecklade erbjudanden i användning på ett positivt sätt. Och Då tror jag att den här förståelsen för att hur man kan jobba med modern teknologi men på en lokal marknad är en allra viktig förutsättning. Jag kommer att prata om lite grann tre fundament som vi ser som viktiga i ett, ett modernt samhälle. Och I grund och botten så handlar det om förhållandet mellan leverantör och partner eller egentligen olika aktörer i det här samhället. Hur man kan etablera den typen av trust som behövs mellan dem som Å ena sidan lämnar data till en stad, och de andra, å andra sidan de som konsumerar data i en stad. Eh, och vi kommer att prata lite grann mer om begreppet digital tvilling, eller digital twin som det kallas, och hur vi i det sammanhanget bygger in begreppet människa eh, i det här begreppet IoT som vi har nämnt och pratat om tidigare. Så om vi börjar med <coughs> det som kallas för digital twin och IoT, vad är det egentligen? Jo, det handlar om att bygga en digital representation av den verklighet som vi i någon mening befinner oss i. Att förstå vilka sammanhang eller vilken information som finns i samhället och använda den informationen, den insikten, för att kanske simulera ett händelseförlopp eller bygga en förståelse för vad som händer om vi förändrar strukturer i samhället och på så sätt skapa nya typer av tjänster på sikt som genererar värde för den medborgaren eller besökaren eller vem det nu är kan vara i en stad. Det finns lite olika exempel. Energi har laborerat ganska mycket med den här tanken utifrån perspektivet stadens kontrollrum. De började lite grann som SJ var inne på, de började med sin egen verksamhet. Hur kan vi bäst skapa förutsättningar att jobba effektivt eller få bättre insikt i vår egen verksamhet för att kunna driva våra erbjudanden framåt? men med budskapet eller vetskapen om att den här informationen som vi samlar på oss kommer kunna leda till nya typer av tjänster som vi riktar mot våra erbjudanden. och Vi kommer behöva förändra vår, vår roll i samhället och med hjälp av bättre data med bättre insikt i den här infrastrukturen som kan vara ett fjärrvärmenät i det här fallet så kommer vi kunna erbjuda helt nya tjänster till medborgaren. Så det är ena exemplet. Och ju mer data vi hanterar, ju bättre information och bättre insikt och bättre förutspåelser om framtiden kommer vi kunna ha. Så i, i vår värld, när vi pratar om digital twin, så handlar det om att koppla ihop enheten med en faktisk plats. Det kan vara en sensor som sitter på en stol, men också i och ett speciellt våningsplan med personen i sig. Vilket gör att vi kan jobba fram typer av tjänster som är helt, helt nya. Jag var faktiskt med om ett brandlarm idag på, på jobbet och då sa vi så här, det här hade varit perfekt om vi hade haft den här typen av digital twin. För hade brandkåren direkt kommit fram på platsen och sagt att det finns inga personer på våningsplan 4, inga på våningsplan 3, Går in på våningsplan två så har vi tio personer som sitter i ett konferensrum och tror att det här är fortfarande är en övning. Och därför tror jag att den här typen av tjänst kommer vi kunna se ganska snart när vi börjar koppla ihop de här tre objekten med varandra. Så i vår i våran värld så handlar Digital Twin om att egentligen applicera en datamodell på det som faktiskt de här sensorerna genererar, data. Och jag kommer inte att prata mer om det, utan det finns möjlighet att ta den diskussionen sen. Eh, och även det där caset som finns där. Eh, den andra biten, den gröna bubblan handlar om trust. Hur ska vi etablera trust? Hur ska vi få aktörer att vilja dela data med andra för att sen andra ska kunna bygga vidare på den? Och vi har länge pratat, i offentlig sektor man har pratat om öppen data. Och det har funnits direktiv att man ska dela med sig av data som myndigheten eller kommunen skapar. Men öppen data har egentligen en stor nackdel. Det finns ingen riktning i den. Det finns ingen vilja, det finns ingen tydlig riktning och säga att om vi delar den här datan så hoppas vi få ut det här värdet med den här typen av tjänsteutveckling så småningom. Så vi har börjat mer och mer prata om delad data mellan industri och privat sektor och mellan offentlig sektor. Hur ska de förutsättningarna uppfyllas då? Ett exempel är att vi måste skapa tydlighet i förhållandet, vad gör myndigheten eller kommunen med den datan som ingår i en tjänst som jag levererar som industri till exempel till, till staden för att kanske skapa bättre transporter eller bättre vård. Och I vissa fall så kan man tillåta att den här datan används ganska fritt och faktiskt använda den som en öppen data i slutändan. Att vården får dela med sig av datan utifrån perspektivet att någon annan ska kunna kapitalisera på den. Men väldigt många fall så handlar det om att de som lämnar ifrån sig datan behöver också få bättre insikt i att inte staden lämnar ut data till andra som kanske kan kapitalisera på det och i sin tur konkurrera med den, den typen av leverans som sker. Och det är därför aldrig öppen data egentligen har landat i den stora potentialen som öppen data förespråkar eller levererar. Och här tror jag att det finns mycket att göra. Så vi har jobbat med arkitekturer för att skapa trust mellan de som lämnar data och de som konsumerar data. Och den tredje sista biten handlar om vår roll i ekosystemet. Och här tror jag att en sida i det sammanhanget är naturligtvis de investeringar vi gör i plattformar och tekniker som andra aktörer använder sig av. Det är naturligtvis en viktig förutsättning. Och tittar vi på de investeringar vi gör så ser de i princip inom fyra eller fem olika områden. Men de här fyra är väldigt vanligt. Internet of things och sensorer naturligtvis. Arkitekturen och modellen att kunna hantera miljontals meddelanden från olika typer av sensorer i ett samhälle. Att kunna få en följsamhet och förståelse för att den här utvecklingen går väldigt fort och att ha beredskap för utveckling så att vi kan stödja den utvecklingen som finns. Och finns i olika marknader. Så vi levererar en plattform som ska förhållandevis vara ganska oberoende av vilken teknologiutveckling som sker på sensorområdet. Det är ena. Det andra handlar om att ta hand om data och information och göra den tillgänglig på ett sådant sätt att man kan skapa värde så småningom eller dra insikt ur den. Både utifrån ett big data-perspektiv, att samla stora volymer data som på olika sätt kan generera värde för många andra sen. Genom att applicera AI teknologier för artificiell intelligens eller machine learning eller den typen av teknologi på data så kan vi få den teknologin att bli assisterande teknologi till oss och våra beslut. Och den tror jag är oerhört viktig att förstå. Med hjälp av stora mängder data så kan vi accelerera möjligheten att också förstå framtiden bättre. Så det här är några områden. Tittar bara på IOT-området så investerar vi 5 miljarder dollar, amerikanska dollar varje, eller de närmaste fyra åren, åren i det området. Och jag tror att man har ja, hört sammanhang kring AI, att Sverige och Norden satsar ungefär 1,6 miljarder på, på ett stort satsningsområde. Och då kan man fundera på hur ska Sverige förhålla sig till den här globala utvecklingen när det gäller investering av grundteknologi? Och där är man ganska överens om att Sverige som nation kommer inte ha möjlighet att följa den utveckling som sker bland de stora företagen och investera i den takt. Däremot ska man bli bäst på att nyttja fundamenten och grundfundamenten i den utveckling som sker i de industrier som vi har i Sverige för att bli konkurrenskraftiga. Och det tror jag är en ganska stor skillnad. Och lyssnar man på Damberg så är det ett ganska tydligt budskap. När vi tittar på plattformar och pratar om plattformar så har vi ganska många olika typer av leveranser. Men jag tror att det här är en ganska sammanfattande bild över var vi står någonstans. En stad eller en organisation kan välja att välja en teknologiplattform från Microsoft som man sedan förvaltar och bygger egna lösningar på i olika sammanhang. Vi kan titta på det utifrån modern arbetsplats eller utifrån perspektivet data och AI, att man vill samla data från egna system eller från sina verksamheter och på så sätt förvalta den här eller låta någon annan förvalta, men man äger hela plattformen själv. Traditionell IT-utveckling fast i modern tappning. Den andra biten, färdiga ramverk och tjänster, det ser vi faktiskt hända nu på marknaden. Många större globala industriföretag väljer att bygga sina applikationer och ramverk ovanpå vår plattform för olika industrier. Det kan vara till exempel tillverkande industri eller det kan vara eh, energi, power and utility. är många tongivande företag som finns på marknaden väljer att applicera sitt eget lager ovanpå vår plattform och sedan använder det som ett ramverk ut mot sina erbjudanden och för sina egna kanal, för, sina, för sin egen produktutveckling. Och det tredje är de här nischlösningarna som vi ser kommer och det är egentligen det som driver lite grann den här nyfikenheten att börja vilja fortsätta utveckla och titta på. Hur kan modern teknologi vara betydelsefull för vår verksamhet? Man kanske till exempel kan använda ögonskanning på barn som sitter och läser en text på en skärm, och på så sätt ganska snabbt få reda på om barnet har dyslexi eller läs och skrivsvårigheter, och gå från en process till en annan där man helt plötsligt kan göra en screening på tusentals elever i ett större rektorsområde, och på en ganska snabb tid få en bra bild över, över vilka som har utmaningar i, i skolan. Eller inom vård och omsorg, att man jobbar med falldetektion eller motsvarande. Att se när en patient slutar borsta tänderna, för att plötsligt så ändras rörelsemönstret. Och Det är klart att de här delarna, med hjälp av modern teknologi, kan vi snappa upp och kanalisera genom de här olika plattformarna på ett eller annat sätt. Så jag tänker så här. Sammanfattningsvis, jag tror att det handlar om data i en eller annan form. Vi måste få tillgång till data som stad, eller kommun eller region. Och vi måste ha ett öppet förhållande till våra relationer som vi har med de som faktiskt bidrar med data. Och fundera på lite grann hur vi ska jobba med relationer i de här ekosystemen. För även om utvecklingen av teknologi sker globalt så kommer innovation på olika sätt vara väldigt lokalt förankrad. Så det tänker jag sluta med. Jag tror att vi alla behöver omvärdera den här rollen som vi har i relation till de partnerskap och ekosystem som vi vill bygga lokalt. Tack för mig.